Nej, det är för mig att säga det. Nej, shit, vad är det? Det är så förvirrande, att jag kan mena. Jag är på ena. Tejsa doke. Tejsa doke. Baba. Oj. Das, hopp upp där. Kom igen. Gå hem till ballen. Hem till ballen. Das, hem till ballen då. Hem till ballen. Hem till ballen. Hem till ballen. Ah. Gå hem till ballen, Das. Hem till ballen. Där! Ja. Där! Där! Ja! Och kom igen. Vi tänker också på att vi måste ha varierade för projektet på en sån måte att vi kan slå oss tillbaka om 20 år och säga att det är bättre att vi kommentera naturen med för tur. Jag tror att vi har väldigt mycket att prata om. Jag tror att vi ska kommentera snart i goda lösningar. Kom igen! Kamera. Come on. Är du chalu, Mia? Är du chalu? Du är chalu, du. Du är chalu, du. Det är det du är. Du är chalu, du. Mm.